Jag behöver fylla på akvariet. Men nu ska vi dricka en alkoholfri Weissbier från Lidl som har kostat 9 spänn. Här finns det ju potential för att det inte ska riktigt lira i min mun. Men ska testas dem med. Premium Weissbier, Patronus kallas den för. Det är ett bra coolt P på kapsylen. Men det är inte för att man bryr sig, men så är det. Det var jättesvårt att hitta info om den här, så jag ska läsa lite vad som står på. Det stod inte särskilt mycket, men det var, vi har tagit Perlenbacher som är deras egna märke. Det är ju därifrån. Och det tillverkades ju både, ja, vart fan det nu var. Vill vi ha lite skum? Är det en Weiss? Där, och säkert har jag mobilen någonstans. Där. Take a picture. Jag kan ta det på en gång. Antappsnittet ligger på 2,29 på Ratebeer. Hittade jag den inte alls. Det var helt... Eller, den fanns kanske, men det var för få ratings. Så då skippar vi den. Där har vi för Untapped. Den ramlar ner på golvet. Doftar först av... Oj! Håller ölen på bordet. Jag har inte ens druckit något innan. Tänk, då hade det varit en sak, men ja. Rätt så hazy och mörk för en Weiss. Maltig söt doft. Kommer inte tilltala mig. Men nu kör vi, hej! Det där var äckligt faktiskt. Braumeister. Ja. Drinktemp 60-10 grader. Ja, där är den. Fy fan, det här var riktigt vedervärdigt ska jag säga. Patronus alkoholfri veteöl 0,5%, vatten, vetemalt, kornmalt, humleextrakt, jäst. Förvaras torrt. Ej över normal rumstemperatur, tillverkad i Tyskland. Ja. Lidl Sverige, Solna. Ja. Det här var odrickbart. Jag drack en från här för bara en tid sedan från As Bryggeri i Norge, en vörteröl. Den var äckligare, men det här är nog topp 5 äckligaste öl jag har druckit. Jag skulle kunna dricka upp den här, men det tänker jag inte göra. Den vörterölen, den hade jag inte fått i mig, då hade jag kräkt. Den här skulle jag kunna pina i mig, men jag kommer hälla ut den här skiten, det var vedervärdigt. Man fick inte sätta noll på Untapped, så det jag försökte där med vörterölen där. Det blir 0,25 på den här med, det är bara köp eller inte. 9 spänn, alltså den som får i sig den här ens, den... Nej, fy fan vad äckligt. Usch, jag ska ta en mun till. Kan den få mer än 0,25? Nej. Nej, fy fan, det är vedervärdigt. Det är alltså... Sött. Malt, jäst, bajs, fan, nej, usch, vedervärdigt. Kass.